Jag heter Kristian, jag spelar gitarr och skriker i Thermal Prospect. Ja, jag heter Micke, jag spelar bas. Tjena, jag heter Jussi, spelar gitarr. Tja, jag heter Sebastian, jag spelar trummor. Thermal Prospect står för en döende framtid, en framtidstro om att allting går långsamt neråt, att allting går åt helvete. Men tusen år av våldtäkt på miljön och människor, det är Thermal Prospect. La evolución de la música digital está en tus manos. Visita www.portaldisc.com y descubre un nuevo método en la descarga legal de discos digitales y sé parte de la nueva era de la música digital. Ja, vad ska jag ens skriva? Absent of Light. Jag har funnits ut ett tag nu. Och vi håller på att jobba på en uppföljare nu. Det kommer bli någonting som jag aldrig har haft ut. Klassiskt. Beyond the Blaze with me, DJ Valkyrie, Fridays 12 p.m. to 3 p.m. Eastern. Vi behövs inte liksom vad heter som har en deal med olika liksom, jag vet inte, vi måste göra den liksom, skicka mails 100 000 eller prata något eller liksom en full radio eller göra som helst. Nej, vi behövs inte göra en extra grej. Vi är musiker och vi vill båda spela och så våra musik liksom, berätta själv. Follow us and get your Army of One TV podcast on iTunes free. We're not used to do interviews, but we hope we enjoy our music just as much as we enjoy making it. And we hope we'll see you out on the stage real soon. Okay. Cheers. Cheers. Skål. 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 Salut. Skål.